Som Gustav Norlin sa i någon intervju i Discovery när de frågat sa de till att så här, att det sista bollen ska in i mål, och det är ju det som är det svåraste. Så ja, för fan vad gött det hade varit om det var det som var det lättaste. Och lite så är det ju med att värva en forward som gör mål också. Ja, varför älskar Gustav Norlin? Ja, varför gör jag det? Förutom när man möter honom, för då hatar jag honom, för han ser ut att aldrig springa dåren. Nej, men så det är allsvenskans Dirk Kuyt. Bra liknelse. Ja, bra liknelse. Tycker att det är lite så springer men kanske lite. Och så lite. Ja, men och sen så i slutet av säsongen står han på 10 plus 10 och man undrar hur gick det där till att du gjorde de här målen och de här assisten?